Nu är vi i alla fall på väg till en camping utanför, precis utanför Busan. Busan. Och den ska vara typ precis här nere. Det är ju bara på engelska, det är med P. Eller? Ja, Busan. Busan. Väldigt mysig gång ner, om det är rätt. Så vi är typ uppe i berg, alltså inte uppe i berg, mellan två berg kan man säga. Detta är nog en populär vandringsled bland gamla tanter. Det är svårt att filma bra med den här packningen. Massa linbanor överallt och hängbroar. Nu hittade vi en camping till slut. En campingplats. Det fanns ingen reception riktigt, men vi gick in i en skola och så var det lite folk där som hade hand om... Något youth center. Youth center, ja. Så... Var det någonting fel? Det tror jag inte. Jo, där framme. Men det strunt i den. Så här ser det i alla fall ut. Man får en liten plätt. Man fick välja själv vart man satt upp tältet, så där några, det finns sex stycken här ner längs den här gatan kan man väl kalla det. Nej, inte sagt. 3 dagar kostade 95 kronor. Ja, så det är typ 15 spänn var för natt. Det är rätt bra. Billigt och bra i Busan. Anna. Du har ett buddhistiskt tempel. Väldigt nära här. Mysigt. Mysigt, ja. Massa skog, som du ser. Äntligen lite så här riktig hedlig camping. Vi bor precis för toan. Svinnice. Ja, vi visar mer sen, antar jag. Hallå. Hitta en toalett här. Ja, då är det då Cancer Center. En anledning till varför vi åkte till Busan är för att vi måste kolla upp vår hälsa innan vi sticker till Australien. Innan vi får vårt visum till det. Ja, de kräver det. Toalett. De kräver att man kollar upp. Gör en hälsokoll och åker in till ambassaden i Australien. Australienska Balsahaden. Så det ska vi göra nu. Det inkluderar en... Snöde allt på oss hemma. Ja, är nervös. Vi ska göra ett... vad heter det? Röntga bröstet. Hela bröstkorgen. Det ska bli kul. Stay foolish. Life's not fair, we get used to it. That's pretty cool. That's it. Ja, nu har vi varit hos doktorn. Nej, det har vi inte. Vi har varit hos sjukhuset. Och vi måste återkomma imorgon. Eller boka imorgon. För det är söndag och inte öppet. Jag hatar sjukhus. Så jag fick sitta där och ha panikångest utanför och grina och panikattack medan Rasmus fick sköta allt inomhus. Kan vi inte gå dit och leka? Nej, jag vill inte. Ny dag, nya möjligheter. Måndag, ny vecka. Ja, härligt. Nej, men nu, vi bor ju som sagt var väldigt inne i skogen så vi... Istället för att ta bussen ner för backen så går vi ner för backen på den här fina i den här fina naturen. Och idag då som sagt var så ska vi tillbaka till sjukhuset och se om vi antingen behöver boka tid för klockan är ganska mycket nu. Jag vet inte vad fan som händer med tiden.
Eller om vi faktiskt får göra vår lilla hälsoundersökning. Jag hoppas att... Det är bara en fågel. Hoppas att vi är friska då. Jag har lite cancer i lillfingret. Men sluta. Vi går, vi går. Hur gillar du Busan än så länge då? Jag har inte sett så mycket av det. Nej, men, inte än. Det är en väldigt stor stad, så jag såg ut vid kusten några bilder att det skulle vara fina stränder och förhoppningsvis klättermöjligheter som inte har stött på så mycket än. Nej, vi hörde ju att det var så himla klätterkultur här, men jag har inte sett så mycket nu. Men, vi återkommer när vi är på spårvagn. Jag har bott i Göteborg, va? Så att jag tror inte att det finns tunnelbana, jag tror bara att det finns spårvagnar. Vi syns när vi är vid tunnelbanan, helt enkelt. Vi ska på tvåan. Linje 2 till sista stoppet. Please select a station. Det går riktigt långt, ska vi. Ibland hinner man inte, så kommer man tillbaka alla pengar. Skitjobbigt. Hur ser biljetten ut här då? De ser olika ut vart man kommer. Väldigt simpla. Okej. Mycket intressant det här. Riktiga stadsbor är vi nu. Det är lite säkert här med dörrarna. Jag tror vi filmat detta redan i Kina. Nu har vi precis varit på sjukhuset igen. Och vi får komma tillbaka imorgon. För man var fasta. Ja, man var tvungen att fasta i 8 timmar innan. Så det ska vi göra imorgon. Bitti klockan 10, så ja. Det kostade 160 000 one. Så one allt one. Som allt så har vi kommer vi betala 4 000 svenska kronor var för att få ett års visum till Australien. Så det var ju det vi räknade med, så när vi bara betalade 3 000 så bara, oj vad billigt. Nu blev det ju 4 ändå. Min ångest var, den var med mig, men jag kunde hantera den. Se hur det blir imorgon. Du är mest rädd för röntgen? Ja. Nej. Nej, det kommer gå bra. Vad ska vi nu då? Nej, ska tullmana igen, yeah! Det är det vi lägger alla pengar på. Transport. Så där, då var vi tillbaka på sjukhuset dag 3 här. Och så ska vi fixa röntgen här och massa blodprover. Kul. Allt för Australien. Ja, då är vi klara på sjukhuset. Jag har gjort alla kontroller, kissat i kopp och röntgat bröstet och generell hälsokontroll bara så. Nu sitter vi och käkar, har med oss lunchen som vi gjorde igår. Buckwheat nudlar och någon typ grönsaksröra. Och så har vi köpt sån här koreansk ketchup. Det är den de har i allting. Var det gott? Mm. Inte? Ja.
Inte gott. Här har vi då Busan från ovan. Ganska så stor stad faktiskt. Se om jag kan göra smidigt. Klättrar upp i en tall. Nu ska vi se. Vegansk restaurang, eller? Var det gott? Någonting någon... Säger han typ? Vi har ett vegansk pasta, friterad kyckling. Det är så här man gör då. Smaka efterrätt. Så här gör man en koreansk barbecue. De äter alltid i salladsblad. Wow, duktig du är. Man ska ta hela skatten. Namn. Fantastiskt mysigt ställe det. Nu har alla gäster gått nästan förutom vi. Vad har du beställt? En sweet pumpkin soy latte och det är på riktigt, alltså... Det är mixade pumpa här innan. Ja, det är färdig pumpa. Och så fick jag lite sådana här snacks. Herregud vad gott. Den här var bra också. Doppar lite så. Yummy! Den var skitgod. Max. Så god. Läs. Vad ska vi sen då? Stranden. De Rasmus har tjatat dem i flera dagar nu. Ja. Och vi ska se om vi kan hitta lite bouldering. Jag vet att det finns lite, men vi har inte explorat så mycket. Letat efter det. Oops. Elin fick låna min hatt lite. Ser du bra? Ja, faktiskt. Täcker den solen bra? Ja. Du är jättesnygg i den. Det går så här med. Jag säger på dig. Hallå. Cool är du. Vad hände precis? Jag gick in på min mail. Och vi pratade idag om att vi skulle stanna här jättelänge. För att vi trivs i väntan på visum. Jag gick in på min mail. Jag och du har blivit granted visum. På mindre än en vecka. We're going to Australia. We're going to Australia. Vad gör vi nu? Ska vi dra till Japan? Ja. Ska vi det? Alltså jag är helt svettig. Well, we got it. Eller det tog det typ 3 dagar. Nej men, 12:e ansökte vi. 12. Vi tror vi skulle stanna 15, 16, här i 5 dagar tog det. Mm. Vi tror vi skulle få vänta i Sydkorea typ en månad till innan vi skulle få det. Eller 2 veckor sen 2 veckor i Japan kanske. Ja. Well, we have it. So let's go to Australia. And work.